Jo, min första fråga är, vad har du för förväntningar på COP 18? Ja, inte särskilt stora. Förhandlingarna har ju sniglat sig fram under många år nu och det finns väldigt lite i det jag har hört om förberedelserna som tyder på att det skulle bli några genombrott. Utan vi får väl inrikta oss på att någonting ska hända 2015 som sen ska börja verka då 2020. Och det är naturligtvis på tok för långsamt. Men det är i alla fall bättre att förhandla än att inte förhandla. Vi måste ju samtala. Vi måste försöka komma varandra närmare. Vad kan du säga om den här mötesformen rent generellt? Hur tycker du att COP-mötena verkar fungera? Ja, det är ju väldigt tröga processer. Men det är klart, det är väldigt många människor som ska samsas. Men ett problem är ju att FN är ju skapat i en annan tid för andra problem. Och det var väldigt mycket den nationella suveräniteten som låg i botten. Länder hade blivit våldtagna under andra världskriget och då skapade man en världsorganisation där man skulle skydda nationerna och deras intressen. Och här är det ju en annan agenda. Det gäller att skydda planeten lite grann från nationerna och deras rovdrift på resurser och energi i många sammanhang. Och det gör att det är så svårt. Så vi har ju inte de institutioner som vi skulle behöva för att jobba på rätt sätt. Vi har inte rätt utgångspunkter. Så det är därför det går så långsamt. Min sista fråga. Ska Sverige agera långsiktigt tycker du? Jag tror vi ska inse att det finns få länder. Och jag tror de nordiska länderna är kanske de enda. Som har reella möjligheter att gå före. Och trots att man inte kommer överens internationellt. Kan utveckla smarta system. Hållbara system. När det gäller energi. När det gäller transporter, när det gäller stadsbyggnad, när det gäller skog, när det gäller jordbruk. Och när det gäller hela materialomsättningen, hela konsumtionens inriktning. Som ju alldeles för mycket slit och släng och som borde vara mer av cirkulära flöden. Där skulle vi kunna göra oerhört mycket mer. Och dessutom på sikt då också erbjuda framgångsrika företag. Jättebra, tack så mycket.